Hej och välkomna till en ny video. Idag ska... Milton, kom! Milton, kom upp. Han, Milton. Säg hej Milton. Hej. Och nu här ska jag kamma på micken. Idag ska jag säga hoja lyrics. Lägg av. Jag ska säga hoja lyrics. Och så ska han veta det göra klart dem. Om jag inte vet då. Då vet du, får du chansa på något. Och jag har en spellista, inte en spellista, men jag har tagit upp på er, så jag kommer spela upp låten så ni får höra de riktiga lyricsarna. Okej, då kör vi först. En klassiker. Banan. Kom in i kameran, Milton. Du måste få sitta in i kameran. Tillas rosa kladd. Det gav. Banan, melon, kiwi och citron. De häller den i drinken och säger den är god. Se om det stämmer. Korrekt. Way. Kungakronan. Jag ska rota lite. Är det en klassiker igen? Det ska jag inte säga. Okej. Cykla två mig för att gå på en tjej. Cykla? Nej. Ja, det är inte. Var det fel? Aj! Om du vet gissa rätt händer ingenting, men om du vet att det har fel, då kommer jag att slappa dig lite lätt i ansiktet. Och för ni hoja fans där ute, jag vet, jag är korkad som gör en sån här video. Nu finns det en, så finns det alltid fler. Vi vill ha mer och mer och mer. Skiter i morgondagen. Jag vill bara bidragen. Ta en hoj. Och sluta. Mm, du är på rätt väg. Och sluta, vadå? Se. Ska vi kolla så det är rätt då? Jag är ingen fan, men. Jag kan lite. Så finns det en, så finns det alltid fler. Vi vill ha mer och mer och mer. Skiter i morgondagen, jag vill bara bygga den. Ta en hojt och sluta se. Var det rätt? Japp. Oj! Oh, hej! Okej. Vi är polers, du och jag. Vi fick corona. Nej, corona. Vi fortsätt. Vi fick corona när vi drack ur samma glas. Vi gick på pulki varje dag. Vi fick och... Vad kommer näst? Mm. Vi gick på pulki varje dag. Vi fick och... Vilken bokstav var jag på? Du får tänka själv. Mm. Om du säger pass så slår jag dig i fejset. Ja. Vad sa du? Om du säger pass då är det i fejset. Pass? Japp, att du inte vet. Men du får fundera. Pass. Det var stackars Levi kan inte må så bra. Okej, vad finns det mer då? Nej. Jag vill åka rulltrappa innan jag dör. Jag vill åka... Milton, kom in i kameran. Det hänger bra ut när du inte sitter i kameran. Jag vet inte. Jag vill åka rulltrappa innan jag dör. Jag vill åka... Jag vill åka rulltrappa innan jag dör. Jag vill åka taxi kanske. Du är inne på rätt sak. Du måste säga den exakta lyricsen. Jag vill åka taxi... Nej. Jag vill åka taxi innan jag dör, kanske? Nästan.
Jag vill åka rulltrappa. Nej. Jag vill åka. Som jag hittar den. Innan jag dör. Fel. Du får en till Erix. Du får en till Erix. Nu ska du få en svår som avslutning. Jukkasjärvi, ishotellet. Nu jävlar river det. Milton! Seriöst, Milton, vad är det? Jukkasjärvi, ishotellet. Yeah. Du är inne på rätt, nu jävlar. Rivigt ställe. Nej. Säg hela som du menar. Jukkasjärvi, ishotellet. Nu jävlar rivigt ställe. Nu jävlar river vi stället. Stället. Du hade typ rätt. Jag såg det. Okej då. Det var allt för den här videon. Likea den här videon om du vill se mer lyrics-videor med Milton. Men då får mamma också vara med. Hon hatar att vara med på kamera. Hon kommer aldrig vara med. Likea, kommentera, prenumerera så ses vi en gång. Hej pappa! Nu kommer